Det här är alltså Radio Strulan från Strulkraften. Och jag tänkte börja med att tala om varför vi är här. Varför är vi här? Ja, vi är alltså här därför att vi har spelat volleyboll. Om vi ska titta på vilka som är, kan vi börja med Peter. Ta en närbild nu, Peter. Ljuset på Peter. Peter, varför är du här idag? Jag menar, det är det bästa jag vet. Ja, det är kul och... Titta på mig, titta på honom. Det är du som snackar med mig, Nej, men jag är här. Det är det senare. Kan du titta på varandra också? Ja, jo, jag är här. Det är någon som vill bli upptäckt. Under stolen här. Nej, men jag är här. Jättekul att göra. Det är ju därför vi spelar vårt val som gör alltså. Ja, men jag kan inte säga något annat. Vad ska jag resa? Tala högre på åtgärden. Jo, hörni, det är ju så här va? Jag är ju här. Jaha. Ja, så till Karin, för det börjar bli tjatigt det här. Karin, hur är det på volleybollen? Det var på volleybollen en dag. Gick det? Dåligt. Ja. Kan ni vända på kameramannen? Alltså. Ja, vända på kameramannen. Ja, men det, vi har bilder på det sen. Ja, vända på det. Tycker ni om varandra mycket? Ja, vi ska på fest ikväll. Jag tänkte ställa en fråga till Staffan, men jag filmat honom för det gick ju att titta på. Staffan, hur gick det på volleyboll idag? Ja, ovanligt bra. Vi hade nämligen Göran frånvarande. Vi går ner till Staffan. Oj! Jag tycker jag har varit med så mycket. De vill gärna vara med. Då. Jag tycker jag får det slå att vara med. Vi kan passa på dem. Vad tycker ni om Sturekatten då? Mycket bra. Mycket bra ställe. Jag har varit mycket ofta. Har de gått kaffe också? Ja, och jag har aldrig varit här. Har ni aldrig varit här? Det är en upplevelse. Det är en upplevelse. Har ni inga släkten med oss? Carina var bra i närbilden. Carina är hårfrisörska, det ser jag var hennes. Hur var volleyboll idag? Den var inte alls, jag var inte det. Varför? Varför inte då? Bara för att jag inte hade tid. Vill du sova om en gång? Ja just det, jag skulle sova om en gång. Berätta om din omsovning. Berätta vad du ställer vecka klockan på. Jo, jag ställer vecka klockan på 7:30. Bara för att få sova om. Bra, det är kul. Klockan 9. Det är pinsamt, bryt. Ja. Har vi tittat på en annan rolig figur? Nej, ja, det är ju inte alltid bara till Surkatten vi går efter volleybollen. Men den går vi hem också till exempel Sia som bor här nere. Sia kan berätta närmare om sin lägenhet. Mitt café ja. Menar du? Ja. Vill hon vända sig hit åt kameramannen? Kan du förklara för alla sin lägenhet som kafetteria? Varför? Vad sa du? Varför använder du sin lägenhet som kafetteria? Jag måste få in lite rörelsekapital. Jaha, är ni som har det pyramidspelet? Hur kunde ni gissa det? Vi betalar inte för oss. Nej. Jag fann aldrig jag. Nej, det var rörelsekapital i form av kaffe. Hur går det till? Man köper en kaffekopp och så splittar den i fyra mindre koppar. Ja, just det. Mokakoppar. Så måste man försöka att de har ytterligare två dricker koppar till. Måla lite upp. Det är en hel del. Ja, det är oräkneliga. Det är inte alla för mokat här. Nej, det är för mokat här. Ja, för mycket kaffedrickande. Tre synpunkter. Ska vi återgå här till Inger och hennes nya frisyr? Inger, vill du berätta lite om din nya frisyr? Och du tycker om kaffe. Min frisyr är gammal för det här laget. Ja. Kan ni vända till kameramannen? Det är någon som man vasker. Hur länge har du haft den här frisyren? Tre veckor. Hur länge har du haft frisyren? 3 veckor bara hon tydligt. Hur länge sedan var du föregående frisyr? 3 veckor och en dag. Ja, det stämmer. Allt verkar stämma. Allt stämmer på Sturekatten. Ja. Det är så fint på det här stället. Bortsett från att Peter rådnar. Ja, Peter var rådnar. Ja. Ja. Fort till Peter. Vad vi ser vi? Åh, vad äckligt.
Nej, det kan jag förstå. Hör du? Du är så rakt på i stället. Peter? Ja? Ja. Man vill gärna se dig. Ja. Du är inte... Nej, jag är inte... Fråga någonting då? Hör du porten? Då har du struvlan frågan nu. Det känns nästan naturlig grädd om överläppen. Ja, när man kommer upp i min ålder så är det ganska naturligt att grädden växer naturligt på överläppen. Får vi se på överläppen det här? Vi är uppe på överläppen. Nej. Svante, vill du berätta lite om din ekonomi? Ja, den är till den inte. Ingen följd. Är det någon annan som vill berätta om sin ekonomi? Vilken du, Jora, kan vi berätta om det? Nej, det kan jag inte göra. Vilken ekonomi? Nej, men Paul måste ju fråga. Ja, Paul har vi där borta, ja. Jävla ljuset. Paul, var du med på JF igår? Ja, det var jag. Kort tag. Kort tag? Jag åkte hem. Varför åkte du hem? Det var kul, jag var och körde en bil. Jag kommer inte dricka någonting. Det är vanligt att jag har en klotsis när jag inte dricker. Det är därför jag annars ska försöka åka. Ja, det är synd. Hur tänkte du göra ikväll? Ska du dricka ikväll? Ja, det tänkte jag. Jag köpte bil. Hur mycket då? Något så far. Jag har köpt ut ett hälsoslag. Ta igen det. Jag Jonas Hallberg väldigt bra faktiskt. Hur det? Ja. Paul har sett Jonas Hallberg idag. Har Paul gjort det? Han såg jag på med applåd till honom. Ja, jag applåder. Ja. Ja, nu är det uppbrottsstämning här på Sturekatten. De flesta får på sig kläderna redan. Och här har vi alltså typisk lördagsstämning på Sturekatten.